Cigarr, basker, tjocka briller. Den mannen måste försvinna. För gott. Ja, ja, jag förstår. Försvinna för gott, ja. Okej. Chippet måste fram till vilket pris som helst. Vi uppfattar. Jag måste sätta igång dem. Typografiskt. Inget blod. Herr Jönsson får smaka på en riktig kosiga. Det skulle kallas kontant för det. Vad är det? Jaha. Den sista gråsaste klockan i Sverige. Låg panna, insjunkna ögon, debil blink. Ja. Förträngt känsloregister, förmodligen deformerat intellekt. Akut behov av psykoterapeutisk intensivvård. Kom i på andra sidan, röken! Jag kan vika mig! Upp med dig då! Upp med dig då! Jag har inte skott ner! Fridå! Jackson. Tack, Johansson. Bitig karl du har skaffat dig verkar gilla tuffa tal. Hallå där. Vem där? Åh, vilken viking! Håll käften! Rätta takter.